ska vara med om. Det här var väl en match i din smak kan man säga. Tufft, intensitet, jävlar och annan där ute helt enkelt. Ja, fan vad bra spel på det. Det var kanon bra. Tack så mycket. Stöd, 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 det är helt otroligt att spela de här matcherna. Det har varit bra hela året, men det är ett helt sjukt bra lag. Man har ju motspelaren går i korridoren och är så jävla avundsjuka. Det är lite självklart Sveriges sämsta klack och det är vad mer besked idag att du verkligen är tvärtom. Helt fantastisk inramning. Hur kändes det när ni klev in här på isen och matchen skulle inledas med ett IFA-arrangemang som var? Ja, som alltid. Jag kan nästan inte låta bli. Man är nästan tårar. Det är ett helt sjukt bra lag och alla njuter till och med på uppvärmningen så är det full muff här. Så det är helt otroligt. Det är skönast jag hör. Det är skönast jag hör. Det är skönast jag hör.